distansen 1640 meter. Vi har dem här med 100 meter kvar till start. De är iväg, invändigt ett stricker, utifrån kommer nummer 4 Starlife Walls. 4 Starlife Walls mot täten 5 Roto kommer på utsidan. Längre ut i banan har vi även nummer 7 Largo Launcher. Men det är nummer 4 Starlife Walls som är i ledningen. Nummer 5 Roto pressar utvändigt. Med där bakom på innerspår nummer 1 Stricker. Kommer här ur den första svängen, 5 Roto har ett övertag. Halvvarvet 1.08,5, nu leder 5 Roto. Gör det följt av 4 Starlife Wall som tredje nummer 1 Stricker. Först i andra spår 7 Largo Launcher, följd i andra utav 11 Raya Press. Där invändigt nummer 2 Mr. Simpson som tredje häst i andra spår. Där hittar vi nummer 10 Blue Motion, har invändigt 9 Touché. I klungan även 8 Runaway. Gjort bort sig megaloppar nummer 6 Juryman. Men ute på den sista bort långsidan nu så leder nummer 5 Roto. 5 Roto, Flemming Jensen på väg upp till passering 1000 meter. Vi har inledningsvarvet på 1.12,6. Ryggledaren 4 Starlife Walls utvändigt där som första häst i andra spår. Nummer 7 Largo Launcher. Ut i tredje spår nummer 11 Raya Press. Där bakom galopperar 10 Blue Motion. Lucka även för nummer 1 Stricker här i utgången av den sista svängen som anfaller nu långt ut i banan. Det är nummer 5 Roto som leder. 5 Roto i ledningen före 4 Starlife Walls. Starlife Walls, längre ut kommer nummer 1 Stricker, men det är 5 Roto som är främst. 5 Roto leder, följt av 4 Starlife Walls, det ordnar till om andra platsen, men vinnaren är solklar, det är nummer 5 Roto. Diskvalificerad nummer 10 Blue Motion. Dansk seger i det sjätte loppet, Roto och Flemming Jensen, grattis. Ja tack. 1.08,5 första 500, vad tyckte du om det? Ja, det var väl sån lige väl fort, men en dag jag har liksom bestämt att jag skulle försöka se om inte jag kunde komma till ledning och köra därifrån. Sen vad tänkte du under loppets gång? Det är klart att jag visste att det skulle bli tufft och fick ju spara så mycket jag kunde, och i sista kurvan kändes det nog riktigt riktigt fint, och jag tänkte nu får du försöka att sticka lite grann, och det klarar han ju precis till mål. Ja, det såg ju ganska säkert ut till slut ändå. Ja, faktiskt så hade man den känslan att det var lite kurva faktiskt över mål. Rotos första seger i år, är det tillfälligheter eller har det strulat? Nej, han har ju egentligen varit ganska rejäl, men har suttit utvändigt någon gång och det har blivit kört riktigt fort. Så han har hållit till mål, men inte fått den här vinst som det är så skoj. Var det något som var extra bra ikväll? Nej, det vet jag inte. Det var klart att han gjorde fin insats och det är vi nöjda med. Du har på dagens dubbel första avdelningen 6, Kavias Gold Card. Kan det vara en vinnare? Ja, hon behöver förmodligen ett lopp för att komma igång igen. Fick lite försörjning efter hon var ute sista gången, men den dag sa hon utvändig hela vägen och gjorde faktiskt ett mycket bättre lopp än tiden visar faktiskt. Så har du markerat i den andra avdelningen nummer 7. Vad tror du det? Ja, hon har visat att hon går fint på Jas Ro och spurtar framför allt till slut, och det har jag en tro på att göra igen. Grattis. Tack. Säger vi till Flemming Jensen efter segern med Roto.